Hörru! Fy! Dumma ben! Sitt ner! Sitt ner! Fin hund! Nej, ben! Just det. Då god afton, gott håll, gott om välkommen till ni alldeles spridlande vidare på kanalen. Jag heter Tom och idag ska vi fortsätta med Resident Evil. Jag har en plan för er och mig idag. Det är nämligen så här att jag i förra avsnittet hade lite dålig koll på... Vänta, vad fan, var det där en tjurskalle som låg här? Vad gör du där, herr tjur? Varför ligger du där och slöjar? Oh, där har vi ännu mer horn. Vad trevligt inrätt det är här huset. Det har jag inte tänkt på än. Det gäller att se alla positiva saker i ens liv. Och det tycker jag gör rätt bra just nu. Så, vi har lite problem. Jag vet inte riktigt vart jag ska. Jag visste inte vart jag skulle. Jag visste inte vad jag skulle göra. Men... Jag måste lyssna nu bara. Jag tyckte jag hört någon. Jag hörde ingen. Det var nog bara vinden som spelade mig spratt. Jag kom på en grej. Kolla vad jag har i min väska, eller mitt inventory. Jag har en skorpionnyckel. Se så fin. Och skorpionnycklar leder till skorpionerar. Så, jag hittade... Åh, oh, det är så creepy. 5 skott har jag kvar. 5 skott har jag alltså kvar i min pistol. Jag hittade en dörr. Ah! Okej! Okay. Fan, varför blir jag rädd för? Bort! Wow! Ett skott bara! Det är därför det är bra att ha den här specialkulorna som jag har här. Ni ser att det är ett litet plus nere vid ammunitionen. Det betyder att de är extra starka. Men jag har alltså bara 4 skott kvar. Fan vad rädd jag var. Jag hade inte räckt. Oh. Kolla vad som finns här hörni. Det är en skorpiondörr. Det är en dörr med ett skorpiontecken. Så jag antar att vi kan använda nyckeln. Boom. Att inte jag tänkte på det i förra avsnittet. Det är ett väldigt konstigt. Men... Vänta, hur fan aktiverar jag den? Jag vill så här kanske. Knock, knock! Jag vill in! Jag vill in! Jag vet inte... Oh, jag vet inte riktigt om jag vill in egentligen. Det kan vara så att jag ångrar mig ganska snabbt. Jag har alltså 4 skott kvar i pistolen. Hoppas jag överlever. Nu kör vi. Hallå! Jo, vänta. Vänta lite nu! Jag känner igen det här stället! Det gör ni också antar jag. Oh, jag hatar att det här stället stänger sina egna dörrar. Det här stället känner vi igen, precis. Det var där vi sprang in. Genom den här lilla lönngången. Okej, okay, okej, okay, fair enough. Vad vill de att vi ska göra nu? Kan det vara som så här, att det finns fler dörrar med skorpiontecken på. För vi vill komma åt den här hagelbrakaren. Men vi kan inte ta den för att då stängs den här dörren. Det är en sån här liten fälla. Så vi behöver ersätta den där hagelbrakaren med någonting annat. Eventuellt en annan hagelbrakare som faktiskt finns här uppe. Okej. Satt inte den här farmor eller mormor där i hörnet i förra avsnittet? Är det här en skorpion? Nej, det är en ormtecken. Till ormdörrar behöver jag alltså ormnycklar. Och jag har ju bara en skorpionnyckel just nu. Vi glider vidare och kollar. Oh, jag tror jag stänger. Jag tror jag stänger. Jag vill inte mucka gräl med honom. Jag vet inte vem det var. Vänta, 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 vänta. Kan den där snubben gå igenom dörrar? Är han smart nog att traska igenom dörrar? Jag springer ner lite grann. Det var fan lite otäckt. Ska se. Då är det nog så. För han fanns inte där uppe förut. Men nu har han nog aktiverats där uppe. Fan vad jag inte hatar. Ja, eller inte gillar det här spelet. Det är så jäkla otäckt. Okej, vi gör så här. Öppnar lite grann. Lite för glänt så här. Det verkar lugnt. Verkar lugnt. Jag går hit till höger och kikar. Hoppas det inte är här. Oh, han är ju här inne någonstans. Han gick ju hitåt så jag utgår från att han inte går tillbaks. Är det en skorpion där? Nej, det är en orm där. Vart? Jag vet att han är här någonstans. Och så kliar det kliar jättemycket. Där är han, han gick, han gick. Åh, det kliar mycket i min näsa. Åh, herregud. Jag stänger här. Det är en skorpion där. Det här är en skorpion där. Öppna. Öppna. Använd. Göm dig, Tommy. Vi går in här. Vi går in här. Vi stänger dörren. Stäng dörren, Tommy. Så ja. Okej. Vänta. Shotgun. Vi kan ta shotgun. Okej, ta den. Inte mig emot. Perfekt. Vad har vi här mer här? I'm tired of chasing with this shitheads around the yard. The next time bla bla bla. Let's hide. Vänta, vänta, vänta. Kommer ni ihåg de här hundhuvudena som jag hittade i förra eller förra avsnittet? Jag hittade dem lite hela tiden. Vi behöver ju en till. Hide dog head release.
Let's hide them like this. Living room, grandfather clock. Där hittade vi en. The book in the recreation room. Jag vet inte om vi har hittat den där. The dissection room in the bay. Okej, han är här. Var tyst, Tommy. Var tyst. Den där tar vi, tack. Varsågod. Vi behöver alltså de här. Var det? Okej. Ew! Gamla tänder. Jag lägger tillbaka den. Nej, jag vill inte ha dem. Så. Okej. Så det här är alltså väldigt positivt för oss. Vi har den här shotgunen. Jag plockar upp den. Den här hagelbrakaren. Det vill säga att vi kan ersätta den fungerande hagelbrakaren. För det såg att de hade damage, tyckte jag. Broken shotgun. Precis. Så den där hagelbrakaren funkar inte. Åh, tack så mycket. Stänger vi där igen. Men om vi kan ersätta. Mer ammunition. Om vi kan ersätta hagelbrakaren där nere. Oh, där är också en. Med den här trasiga. Då tror jag att vi kan få shotgun. Och vi har 8 shotgun-skott just nu. How have you been feeling recently? I've been long bla bla bla. I'm ready until you finish examining your x-rays. Bla bla bla. The dark areas in your cranium are fungus. Okej. Jag vet inte riktigt. Anledningen till att folk är som de är här. Nu ska jag se. Jag måste fokusera. Ni vet att folk beter sig inte riktigt som vanligt. Här, utan de beter sig som om de vore galna. Vilket jag tror de är också, jag tror de är ganska galna. Men, för den här lappen stod någonting om fungus in your head. Fungus, det är väl svamp, va? Nu försöker jag prata bara för att jag inte ska låtsas vara rädd. Där igen. Perfekt, jag har koll på honom. Det är jättebra, det är goda nyheter hörni. Du vill inte se mig. Du vill inte se mig. Hur fan kan du leva, by the way? Okej, jag sticker ut. Okej. Jag tror inte han hörde mig. Hörde han mig? Okej. Vi gör så här. Okej. Vi behöver göra om lite grann här. Kan vi droppa de här sakerna? Vi har inte plats med 2 shotguns. Fan vad drygt. Kolla, en shotgun tar upp 2 platser. Vänta, kan vi göra någonting? Oh, nice. Okej, jag tror vi har löst nu. Hur byter jag plats på någonting? Vi behöver alltså få plats med 2 stycken shotguns. Så. Okej, det var inte så svårt. Om vi gör sådär och sådär och sådär, då borde vi få plats med en till shotgun. Jag hoppas att inte den elaka vanen är här någonstans. Okej, fair enough. Då tar vi upp den. Boom. Då stängdes den. Åh, det där hördes inte ett dugg. Hoppas inte den där elaka mannen. Kan jag ta den händerna? Vänta. Så där gör jag nog. Precis. Boom! Hoppas inte den elaka mannen hör det där. Det hade ju varit lite smådrygt. Okej. Vi drar. Vi sticker in här igen. Vi gör så. Men, något som är väldigt intressant innan vi drar. Det här var de här hundhuvudena jag pratade om. Var det bara jag som hörde det där? Eller hörde ni också det där? Jag borde egentligen inte stå här. Det känns som bättre om jag sticker in dit. Men... de här hundhuvudena. Vi skulle kunna försöka lösa det på längre av... på lite längre sikt, så att säga. Nu gör vi så här. Med lite bättre vapen i vår hand. Så drar vi ner och kollar i källaren igen. För det finns ett ställe som jag inte riktigt har utforskat färdigt. Det var där den här de typ brände människor eller vad det var. Det såg jättekonstigt ut. Jag ska alldeles strax visa vad jag menar, om ni inte förstår. Alla dessa ljud alltså. Okej. Så, jag ska försöka att inte skrika om det skulle dyka upp någonting, utan jag ska försöka vara lugn och sansad och sansad och lugn och bara ta det piano. Vi ska se. Det känns dumt att jag ska utnyttja. Jag skulle kunna ha kniven och döda alla istället.
Vänta, hur ser det ut med min hälsa? Ah, jag har 100% i hälsa. Perfekt. Då ska vi se om jag hittar dit jag tänkte att det skulle gå. Ah, precis. Hit. Här hade vi... Jag tror det här är ett pussel nämligen. Jag tror detta är ett pussel. Men jag vet inte riktigt. Inte helt hundra. Vänta, ska man ta det med det här? I called the guy who keeps trying to escape. I locked him up in the loft monster, blah blah blah. Get him away. Take him out when he's ready. You know how to open the door, don't you? Just remember it. Three A's. Ah! Just remember. Tre A'n och en handavtryck. Tre A'n och ett handavtryck. Det måste vara någonting med pusslet här. Så måste det vara. Vad har vi att jobba med? Laura. En hand. Aha, en hand. Vänta, det var väl en hand här med va? Nej. För vi kan öppna alla utom den. Och jag tror det är den vi vill öppna. Travis. Den där som ligger här inne antar jag heter Travis. Laura. Handavtryck. William. Vad heter den här? Ska kolla. Sean. Och här har vi Tamara. Så. Handavtryck, det är den. Ska de som man ska ha aktiverat vara inne eller ute? Jag antar att de ska vara ute. Det känns mest logiskt. Åh, det knarrar överallt. Jag tycker det är så jävla otäckt. Men jag gillar det på något vis ändå. Lite, jag måste erkänna det. Jag gillar det lite. Så, 3A'n och handavtryck. Handavtrycket ska ute. 3A'n, vad har vi att jobba med då? Kan det vara 3A'n i namnet kanske? Lara, två namn. Nej, 2A'n. William, 1A. Då stänger vi dig. Vem var det här då? Vem fan är du? Okej, det var de här två som skulle ute. Jäklar, vad otäckt det där var. Jag får inte bli så lättskrämd. Okej, Tamara. Det är 3A när det är namnet. 3A och ett handavtryck. Det betyder att den skulle vara ute och handavtrycket. Perfekt, då vet du det. Nu ska vi se, vad gömmer sig här. Vi går fram och kollar. Går inte öppna. Okej, jag ska försöka sikta här. Där huvudet, boom. Travis, det var inte särskilt svårt att döda, måste jag säga. Spännande. Okej, vad gömmer sig här inne då? Jag antar att du ska få någon section room key. Ah, det är section room key. Jag vet exakt vart den går någonstans. Jag vet exakt vart den nyckeln leder oss. Jag litar inte riktigt på att du är död. Hade jag haft mer ammunition hade jag dödat en gång till. Men låt så vara. Jag vet vart den nyckeln går någonstans. Det är fortfarande här nere i källaren. Fan vad jag gillar den här nya shotgunen. Den var king, riktigt jävla nice. Hur mycket skott har vi till? Ja, 4 skott i pistolen. 6 skott sammanlagt i shorigurran. Då drar vi. Men vart var det den var någonstans då? Nej, just det. In hit är det. Jag är ganska säker på det. Alltså de måste göra någonting åt det här. Det är väldigt otrevligt med de här svamparna som växer på. Det kan inte vara bra att andas in alltså. Ja, hade kommunen kommit hit och kollat, gjort en genomgång. De hade ju åkt på stryk direkt. De hade ju åkt på stryk direkt alltså. Tur att jag har rensat här en gång tidigare. Då ska vi se. Jag tror att det är in hit vi ska. Jajamän! Det är in hit vi ska. King! King. Där är ju... Ser ni? Det är ju polisen ju. Shit! Polisen hänger där. Ni vet han som dog i förra eller förra avsnittet. Den nya... Den sista... I was gonna be your father. Now she says he will be her father. No. I will find him. And I will make him suffer. Nej, jag tycker inte du ska låta mig lida. Jag tycker att du... Kolla på hans kropp. Polisens kropp. Ser du något som händer? Det växer någonting på honom. Det är någonting med svamp. Precis om The Last of Us. Så handlar det om svampar som infekterar människokroppen. Kämpar den här. Hoppas det är vapen. Yes! Ammunition! Check this out. Nu har vi gott om ammunition. Men vad intressant. Vi behövde det sista hundhuvudet. Och det låg där. Men... Han tog det. Den där mannen tog det. Och jag fattar inte riktigt hur han kan fortfarande leva. Men låt så gå då.
Ska vi se, kan vi tillverka... Vi har två stycken medicin. Boom. Kan vi tillverka något mer? Okej, okay, fair enough. Jag glider ner. Då vet vi det, att den där mannen är vid liv fortfarande. Okej. Okay. Jag är inte rädd för dig. Jag har en shotgun fylld till bredden med ammunition. Så jag är inte dugg rädd, kan jag säga. Mm. Ja, här hade vi lite mer. Boom, boom, mer shotgun. Perfekt. Nu har vi alltså 13 skott sammanlagt. Kan vi tillverka en till? Fan. Herb, puss. Ah, okej. Okay. Fair enough. Fair enough. Vi har tillverkat allt som går att tillverka. Det känns som att här innanför... Vänta, var det där? Ah, just det. Jag måste tänka på det. Man kan ju blocka slag. Det har inte jag gjort någon gång. Ah, ja. Jag går in och kollar. Hallå! Är det någon som skulle kunna... Oh, vägleda mig här inne. Jag vill bara hitta ut, liksom. Jag är inte så jävla krä... Ja, det är människor som hänger upp och ner här. Det är fan inte fräscht. Det är som några jävla experiment som pågår här. På människor. Och sen så blir de inte människor. De blir något annat. Typ vandrande svampar. Eller någonting. När dörrar står på glänt, då vet man att någonting hemskt kommer att hända. Jag säger det ofta, men jag vet det. Men jag öppnar. Nej, jag skulle öppna den ju. Oh, den går både inåt och utåt. Ah, okej. Okay. Det var här inne han stod. Okej, okay, nu fattar jag. Där hänger ju polisen. I get it. Det var därför man var lite på glänt då. Oh, den där vill jag ha. Den vill jag ha, för då kan jag tillverka... Vi stänger den här. Med den... Fan vad mycket grejer vi hittar nu. Med den så kan vi tillverka... Mer liv. Boom! Tre stycken liv har vi nu. Eller tre stycken potions. Okej. Okay. I get it. Det är inte världens trevligaste ställe att vara på. Men jag gör det bästa utav... Där hänger ett huvud upp och ner. Det är inte... Vad gör det bästa av situationen liksom? Och jag känner just nu att... Vänta. Vad kan jag göra här? Okej. Okay. Varför skulle jag stå och sparka på den här? Haja! Åh, oh, man kan ta ut aggressioner, det är det de är till för. Man bara, fan alltså, jag klarade inte av matteprovet igår, fan värdelöst. Ah, så får man ut aggressioner. Ni vet, det har samma funktion som att man ställer sig vid en gränd och typ kastar flaskor in mot en tegelvägg. Det här är en fälla. Det här är en jäkla fälla, det är jag helt övertygad på. Vart gömmer du dig, mannen? Jag vet att du kollar på mig just nu. Du har hängt upp den där för att du vill att jag ska ta den och sen så händer någonting och då kommer jag dö. Erkänn det! Erkänn! Ska jag ta den? Ska, eller är det inte? Vadå? Okej. Okay. Ja. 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 Okej. Okay. Kan vi glida ner först kanske? Nej, det fanns ingenting här. Oh. Fast vi har inte ormnyckeln än, nej. Fan, vi har hittat en ormnyckel. Det är en sak som är säker. Ja. Oh, gunpowder, boom. What the? Ah, okej, okay. Det var en tjur eller en ko i det där. Fan, vad äckligt. Finns det gott om... Ja. Finns gott om döda saker och döda ting här. Det verkar som att vi inte kommer så mycket längre. Vi ska nog ta den där. Vi ska ta den där. Och det är inte jag som är dum, utan spelet tillåter mig inte att vara tillräckligt smart. Vi säger så i alla fall. Gunpowder. Hittade vi inte en sån här fluid? Låg inte det här nere? Eller var det jag som... Ah, okej, okay, just det, vi hittade gunpowder men inte den där fluid. Okej, okay, fair enough. Nu tar jag den här. 1, 2, 7. Oh, hejsan lilla hunden. Jag tar dig, nu kommer någonting hända. Jag är helt säker. Ah, okej, okay. Ändå blev jag rädd. Okej, okay, sparka inte. Varför håller du på att jävlas med mig för? Okej. Okay. Ah, boom. Vart är du? Mm, okej. Okay. Boom. Vänta, vad är här inne? Oh. Det låg en sån här... Oh, man kan sparka på den här. Haja! Okej, okay, vi springer. Det låg en... Vad heter motorsåg där inne? Boom. Jag siktar bra just nu. Vadå waste the bullet, så måste ju dö någon gång. Det har jag sagt typ i 20 års tid. Just det, boom.
Jag vet inte riktigt varför jag ska sparka så där. Det känns som att han inte riktigt... Okej, okay. Okej, okay, jag fattar, jag fattar. Jag har ingen ammunition kvar. Jag springer bort en sväng. Såja. Och så... Boom! Bam! Men vad ska jag göra? Är det jag som helt... inte fattar någonting nu, eller? Vi bara springer runt, runt. Boom! Nej, jag skjuter den. Boom! Oh! Ew! Ew! Jag skjuter den igen. Ah! Vad fan hände där? Såg du vad som växte på honom? Åh, nej! Nej, nej! Du tar inte motorsågen! Du fri! Fri mördare! Dum mördare! Okej, okay, det där var ingen motorsåg. Ah! Okej! Okay. Oh, där ja, så skjuter vi lite till och så springer jag hit. Ah! Boom! Jag har 3 skott kvar, bäst att ladda om. Okej. Okej. Boom! Ah! Nej, nej, nej! Nej! Fy, dum! 1 skott kvar. Ett skott kvar. Oh, jag tog upp motorsågen. Tog upp motorsågen. Perfekt, perfekt. Jag vill använda klart. Åh! Oh! Okej. Okay. Det här är en bra pistol. Jag har bra skott i den här. Nej, jag missade! Fasiken också! Ah! Så. Åh, oh, nice, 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 nice. Ew, ew, ew. Okej, okay, vad gör vi nu? Åh, oh, fram, fram, fram. Åh! Oh! Okej. Okay. Ha på lite, alltså då säger jag, så där jag har på lite medicin. Okej, okay, jag börjar få slut med ammunition. Det är den negativa nyheten. Den positiva nyheten är att jag vet inte vad den positiva nyheten är riktigt. Jag måste byta vapen. Okej, okay, vi har ett skott kvar. Ah! Okej. Okay. Du hjälper han i mig, hör du det kompis? Okej, okay, vad ligger det här i? Åh, oh, shotgun, shotgun shells. Hur ser det ut med min... Okej, okay, hälsan är okej. Okay, hälsan är okej. Okay. Men vadå? Jag tog upp shotgun, känns ju. Okej, okay, tydligen ska jag inte använda dem. Trevligt. Nej, jag tog aldrig upp dem. Så, nu. Okej. Okay, okej. Okay. Kan jag skjuta ner den eller? Ah, den här motorsågen är helt värdelös ju. De dör ju inte. Okej. Okay. 4 skott kvar i shotgunen. Jag har 0 koll på vad jag håller på med just nu, kan jag säga. Okej, skjut han. Där ja. Boom. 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 Säger jag. Och boom. Nej, okej. Okay. Inga skott kvar. 1 skott kvar. Okej. Okay. Oh, jävlar. Jag missade. Okej. Okay. Jag måste springa. Okej, okay, nu är jag helt slut på skott. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Hur ser det ut med medicin? Okej, okay, jag är full. Jag springer ut, Jag gillar att vi har den här pelaren i mitten. Den är ytterst funktionell i tider som dessa. När man håller på att skita ner sig och grejer. Aj, aj, aj! Vänta, hur ser livet ut? Okej, okay, helt okej, okay, helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Varför kan jag inte hugga han för? Jo, okej. Okay. Nu gjorde jag det. Fair enough, fair enough, fair enough. Så ja. Okej, okay, jag backar. Han ser helt jävla gott. Jag vet inte riktigt vad jag gör just nu. Jag hoppas det är bra. Nej, jag vill inte dö. Oh, jag. Oh, är det? Fy, dumma ben. Sitt ner. Sitt ner, fin hund. Nej, ben. Just det. Där är jag. Do me a favor and stay dead. Okej. Okay. Om man säger så här. Jag har spelat det här spelet nu så pass länge att jag förstår att jag litar inte riktigt på de här benen. Det låter konstigt, men jag litar inte på de här benen. Kan man döda dem igen? Nej, tydligen inte. Vi lyckades döda han, åtminstone överkroppen. Om jag känner honom rätt så kommer han komma tillbaka som ungefär 2 avsnitt och springa runt med benen. Och jävlas med mig. Men, vad händer nu då? Vad händer nu?
Det vart så tyst nu, vad tråkigt. Hörru, det var tråkigt när du inte var med mig här. Det var roligare när du... Oh, här kan du öppna. Då kan man kanske öppna dörrar och sånt som man inte kunde öppna tidigare med den här motorsågen här. Okej! Där gick den sönder, alltså vi kan inte öppna dörrar med den. Okej, det var härifrån jag kom förut. In, just det. Ska vi ut igen? Ja, missförstå mig rätt nu hörni. Jag är ytterst tacksam att den där mannen ligger död där. Ish. Men jag är otroligt, otroligt nervös just nu för vad som komma skall härnäst. Vi har ju hundhuvudet nu. Vi har hundhuvudet. Och då kan vi alltså... Ja, vi måste köra med kniven. Kniven är min enda vän nu. Nu kan vi alltså ta och sätta tillbaka det sista hundhuvudet. Kan vi tillverka någonting? Nope. På den här tavlan. Jag vet inte... det är så läskigt när saker och ting låter i det här spelet. Och då vet jag inte riktigt vad som händer. Men då återstår att se. Fanns det ingenting här i man kan hämta? Nope. Badkar brukar kunna finna saker i. Förutom... äckliga monster och så vidare. Så... nice! Var det jag som lät? Okej. Okay. Jag är helt säker på att jag hörde någonting där. Vi ska se. Vart ut? Vart in? Vart ut? Hit ska vi. Perfekt. Boom. Boom. Hoppas inte hoppar fram äckligt nu. För då blir jag rädd. Då sätter jag benen på ryggen och bara kutar kan jag säga. Fair enough. Då... Det är någon som sjunger. Hej mormor! Jag vill inte vara elak eller så. Men vad gör mormor här? Hur kom mormor hit? Mormor kan inte åka fram själv i den där. Ska jag... Jag kommer ha sagt att säkert... Jag kommer bara smita förbi här, okej? Okay? Mormor? Okej? Okay. Du är... Otäck mormor. Okej. Det är någon som sjunger här. Hur kan det vara otäckt när den sjunger? Den sjunger ju fint! Ändå tycker jag det är otäckt. Jolla! Nu sätter vi dit den sista. Ställ sista huvudet. Vad händer? Vad händer då? Jag vill veta vad som händer. Jag är inte riktigt säker på vad som hände där. Bör den här klockan gå? Eller? Ska vi ut här? Nej. Jag tycker det här är otäckt, ska ni veta. Vi gör så här. Så här gör vi. Att mormor är borta! Mormor är borta! Vår fina, vackra mormor! Vart har du tagit vägen? Nej, säg inte vart har du tagit vägen. Du får jättegärna vara borta. Vi går in hit! Vi spar! Vi andas ut! Och framförallt... så håller vi tummarna för att i nästa avsnitt ska det gå... ytterligare bättre än vad det gjorde idag. Jag måste säga att det gick bra ändå. Jag är stolt över mig själv. Och jag hoppas verkligen att något kul här med mig den här halvtimman. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Och glöm inte heller bort att om du vill se en annan skräckserie som Outlast kan du klicka här uppe. Och skulle du vilja se ett Sims-avsnitt kan du klicka här nere. Så får du ha det så jättebra. Så ses vi nästa gång. Ta hand om er och ching chong!